Ja, kära vänner. Det är lite dramatik ju. Det är lite mer dramatik än förra veckan. Är det någon som missar det? Det tror jag inte faktiskt. Det handlar om folkbildning. Det gör ju det. Det är själva huvudmålet. Vägen är målet i det här. Ja. Det är konstigt alltså. Det är många som känner sig lätt molokna. Alltså. Ja. Den här vita riddaren som skulle komma och lösa allting som han slapp. Ja. Det är ju det liksom. Det är ju lite svårt någonstans det här med vad ska man ta vägen med sina tankar och känslor. Det är lite krångligt. Hur som helst, vi skriver den 16 november 2022. Det är piglördag mitt i veckan och det är dags för ett onsdagsmys. Ja, det är dags för ett onsdagsmys. Tänk vad det händer saker. Ja, The Sum of All Fears. Tom Clancy. Han skrev ju den där jakten på Röd Oktober också. Ja, mina politiska officeren Ivan Putin är. Just The Sum of All Fears. Ja. Det är falsk flagga det kan man säga. Det är falsk flagga. Men det är någonting mer där som skymtar igenom. Det finns en backchannel någonstans. Det tycks vara så att redan för länge sedan så etablerades kontakter. För att säkerställa att den djupa staten inte skulle. Och så vidare. Det var nog känt för länge sedan redan alltså. Ja, när muren föll var det i alla fall helt klart. Känt. Ja. Vad tokigt. Kan det bero på att Sovjetunionen var korrumperad? Ja. Institutionaliserad korruption. Ja, det är mycket nu alltså. Det är mycket. Det måste man säga. Men som alltid, ni ska ha det största av tack. Håll grytan kokande, sa man ju förr i tiden. Det var väl Frälsningsarmén, tror jag. Ja, vilka lirare. Vilka lirare. Och ja, det är bra att ni hakar på nu, det kan man säga. Nu behövs vi mer än någonsin i den här rådvillhetens tid. Ja, det är så faktiskt. Det är så. Det är nästan lite religiöst över det, eftersom man inte kanske alltid förstår så himla mycket. Men man får gå på känslan då, vad verkar, hur har det varit hittills egentligen och vad kan det egentligen betyda, och så får man tänka. Ja. Det gör ni jättebra, fantastiskt. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett fantastiskt tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och ni ska ha ett stort tack för att ni hänger på Telegramtjänsten, och som alltid att ni stöder och följer underpoddar. Det är fantastiskt i det här. Otroligt. Vilken utveckling. Och ja, som sagt, ni har ju själva sett alltså i omvärlden att det är ju en dramatik som inte liknar någonting annat vi någonsin har upplevt. Och varför hänger jag mig fast vid de här romanerna av Tom Clancy? Det är konstigt att de pratar om Novichok, vi kommer ihåg Salisbury, vi kommer ihåg Navalny. Och Sverige som uttalar sig så tvärsäkert om användningen och ja. Den här Sum of All Fears av Tom Clancy, den står där bakom någonstans. Eller där borta kanske den står förresten, i den bokhyllan.
Eller den. Ja, den står i en bok i alla fall, vet jag. Ja, det där är som det är alltså. Det är som det är nu. Och vi har ju lite av det där hemma vid också, för all del. Corny. Tänka sig så. Scare-eventet. Ja, det verkar liksom gå trögt med att få igång det där. Liksom riktigt. I Summer of Fears där så är det ju... Ja, då tar de till ordentligt. Alltså, då är det atomvapen som smäller över. Om det är Philadelphia eller... Vad kommer jag ihåg riktigt? Ja, CIA-chefen stryker med också. Och sen visar det sig att det är CIA som har smugglat i amerikansk plutonium med den där bomben som smäller ut. Så lite förärligt kanske det kunde bli så. Israel hade fått det här plutoniumet. Det där var det lite tokigt. Ja. Det verkar liksom ha en setup nästan. Jävla collateral damage där på det här projektet, det kan man ju säga. Och nära var det också att det skete sig. Ja. Men hur som helst då, det här med NATO och så vidare. Och nu visar det sig då att, vad man ska säga, stackars han, Alex Schulman alltså. Det tycker jag är liksom... lite tragiskt nästan alltså, hur han blir åtskruvad nu alltså. Och det handlar ju om Kristerssons besök i Turkiet, Ankara, för att träffa Recep Tayyip Erdogan. Hur de än inte tycker att Donald Trump, Xi Jinping, Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan har koordinerat det här, så liksom finns de kvar hela tiden så här lustigt. De blir liksom någon slags huvudfigur. Det är ungefär som någon bild liksom. Med någon förstoringsglas på eller något, någon glob. Jag vet inte. Som markerade då liksom solsystemets mittpunkt liksom. Ja, jag vet inte. Det är en skalmodell alltså. Ja, det kan man ju tänka lite på kanske också. Och den här barnhandlaren då som var nere i Turkiet då, han hade, så vitt vi minns i alla fall, han hade Wallenberg-sfären med sig som ivrig support då, eller vad kan man säga? Jag vet inte riktigt. Det är lite svårt och så, men han kanske glömde bort det. Och det kanske Schulman tycker inte är så viktigt heller. Nej, man kanske inte ville skruva åt för hårt på han nu alltså. Man får nog ta det i delar tror jag, det får vara lite sådär. Hur som helst då, det var en plåga att se hur undfallande Ulf Kristersson var när han besökte Recep Tayyip Erdogan i veckan, skriver Schulman. Och nu ska förnedringen fortsätta på svensk mark alltså. Och är det inte dags att vi börjar prata om svassandet som förhandlingstaktik? Ja, detta att agera undfallande, undvikande, lismande, hur har det hittills gått i Sveriges försök att säkra sitt NATO-medlemskap genom samtal med Turkiet? Ja, man får väl säga att det måste vara en retorisk undran i den meningen alltså. Därför att jag tror någonstans att Turkiet har ett visst inflytande, och man skulle säga att, vad tror han egentligen? Han sa naiv Schulman verkligen. Jag vet inte. Turkiets roll i Mellanöstern är ju faktiskt svår att överskatta nästan rent utav. Det kan man ju säga. Ja, någonting hände i regeringsskiftet. Vi fick en utrikesminister som plötsligt rände runt och påstod att Turkiet var en demokrati. Så fort han fick syn på en mikrofon försäkrade han det. Turkiet har fria val, en absolut demokrati. Ja, ingen tvekan. En förebild för den fria världen. Ja, jag kan inte säga säkert, men jag tyckte mig höra beundran i Tobias Billströms röst när han berättade för oss om denna överlägsna demokrati mitt mellan Europa och Asien. Ett föregångsland, vad det verkar. Jaha.
Vi anar lite bitterhet här alltså, skulle vi väl kunna säga. Och Kristersson bestämde snart att hans första resa utanför Europa som statsminister skulle gå till Erdogan. Och sen dess har man ner sin krattats för besöket, känner igen språket också faktiskt numera. Ja, vi har plötsligt inga problem längre att sälja vapen till Turkiet och alla de där organisationerna som Turkiet anser är terrorister. Vi tycker numera samma sak. Ja, vi förnedrar oss. Men det skulle vara värt då. Ja, för med den här resan skulle vi få betalt. Kristersson skulle möta Erdogan med Erdogan som öppna famn. En lång omfamning och en hand på axeln, och Erdogan skulle säga: välkommen till NATO, min vän. Och så anleder de till slut till presskonferensen i presidentpalatset. Erdogan kommer med den apatiska blick som kännetecknar honom. Kristersson mer framåtlutad, orolig och på tå. Går runt och fnissar utan att någon riktigt vet varför. Kallar plötsligt Erdogan för his excellence. Och det är som man sitter och skäms här hemma ju. Erdogan skakar sin Kristerssons hand så där hårt som obehagligt och som bara riktiga diktatorer kan göra. Även om det måste göra ont så har Kristersson bara ler bara hysteriskt alltså. Hur fan man ler hysteriskt. Men i alla fall det gör han alltså. Ja. Det är svårt att veta hur man ler hysteriskt, men han gör det i alla fall. Ja, framme vid talarstolen försvinner Kristersson nästan. Ja, det var bra att han inte skrev plötsligt i alla fall. Ja, vad är det för en sadist som har satt dit det där höga podiet så att Sveriges statsminister knappt når upp till mikrofonen? Och Kristersson börjar prata, och när han talar om Turkiet, denna dokumenterade skurkstat, är det som att han pratar om Edens lustgård. Erdogan har tydligen gjort klart att han inte längre vill att hans land kallas Turkey på engelska, för han tycker det påminner om en dum fågel. Ja, och Kristersson har naturligtvis lärt sig det här då och försöker säga Turkiet. Och Turkiet, som man kan säga på svenska, och ta bort teet, men jag vet inte, det är svårt kanske, rakt igenom sitt hyllningstal, fast han missar förstås ett par gånger, och varje gång är det som att en kalkon far genom rummet. Ja, Erdogan skakar sig en Kristerssons hand alltså så där hårt alltså, ja, igen, ja, och han ler hysteriskt. Det är ju liksom, Och då har förnedringen pågått under så lång tid att man för Kristerssons självkänsla skull önskar att han kunde få det där NATO-beskedet faktiskt. Men det får han förstås inte. Turkiet är fortfarande inte nöjda, och det är väl självklart när man tänker efter. Varför skulle de sluta nu? Och det är väl, ja, självklart att det är så. Alltså, de har insett att Sverige gör allt Turkiet vill nu och lite till. De vore ju idioter om de inte fortsatte att dra nytta av mjäkigheten. Mm. Nu kommer Erdogan till Stockholm om 3 veckor. Förnedringen ska alltså fortsätta på svensk mark. Nu ska inte bara Kristersson förödmjukas. Nu måste även kungen buga djupt och drottningen stå där med diademet i hand. Ska vi verkligen fortsätta med det här självskadebeteendet? Någon gång måste vi väl kräva av regeringen att stå upp för vårt land alltså. Ja, regeringen ska stå upp för vårt land. Ja, det kan man ju för sig tycka på det viset, men jag vet inte. Man säger som att befolkningen står upp för landet, men då är det problem, för då blir det ingen regering kvar då. Nej, det är ju det liksom som är prylen. När folk har förstått tillräckligt mycket, det handlar ju om folkbildning. Mm. Och Schulman har sin roll att fylla i det här alltså. Ja, vi måste stå upp för våra värderingar. Ja, just det. Är Turkiets bångstyrighet ens ett svenskt problem? Är det inte ett främst problem för NATO? Alla medlemsländer utom ett vill att Sverige blir en del av NATO. Är det inte dags att NATO-länderna gör upp det här mellan sig? För svensk värdighets skull bör vi sluta sälja ut vår värdighet. Ja, Alex Schulman, han har inte lätt. Det är svårt. Och det här är väl, hur är det egentligen med Turkiets roll i NATO där då, i Mellanöstern? Mm. Ja, det där är ju knöligt alltså. Väldigt, väldigt märkligt. Mm. Det är utanför Europa, säger han också, Turkiet. Ja, det ser man. Ja. Mm. Hur många fler allvarliga biverkningar är acceptabla innan riskerna bedöms som större än nyttan? Man vill då nu mera kartlägga det här med covid-19.
vaccinet och covid-vaccinkommissionen alltså ska nog göra det här. Och jag vet inte, som sagt, det där är ju lite olyckligt alltså. Hela konstruktionen är till för att fokus förskjuta. Mm. Det blir lätt så att man liksom tappar överblicken om man tittar för länge i de där burkarna. Det måste man nog tänka på nu. Och trots allt är det så här alltså att om det handlar om det stora spelet, om vi då säger att det går till en kärnvapenhändelse, alltså en kärnvapeninsats, för att verkligen inskärpa då en rad olika värdeladdningar i signalerna. Så ja, då är det ju så alltså. Och då kanske inte just det där är en central fråga. För trots allt är det så, om nu, man nu är så inne på det här då, att de har gjort det här med vad det nu är för syfte. Mm. Då får man också acceptera att ja, de skulle hellre ha ett stort krig. Mm. Så. Det skulle de hellre ha, helt säkert. Mm. Och nå sina eftersökta effekter. Mm. Och ur det perspektivet är ju en sån pandemi, vad är det för någonting då? Vilket är, alltså, lever man inte i morgon, så lever man i alla fall inte nästa vecka. Så då spelar ju inte det någon roll. Man får ju liksom vara lite konsekvent i resonemanget nu här. Det går inte att titta på några saker bara för man är intresserad av dem och sen skita i alla andra. Det fungerar inte. Nej. Och i grund och botten då så handlar det ju då om det ekonomiska systemet, eller i grund och botten handlar det om den största delen i moderna kriget, alltså informationshanteringen och därigenom då det informationskriget. Det här är ett informationskrig och liksom ingenting annat. Det andra blir konsekvenser av det nu. Mm. Så är det också. Ja, snart är inflationen som bortblåst, påstår man. Och det vet jag inte. Som sagt, det där kan vara ett minne om ett år då, enligt prognosen från Riksbanken. Och kanske det är så att centralbanken är pressad att göra precis som de gör nu. Eller de har inget annat val alltså. Mm. Och det är för att exponera det här för människor. Människor ska förstå vad det här är för något system. De ska förstå att enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, det är inte en framgångsrik väg till en långvarigt hållbar samhällsutveckling. Nej, det är inte det. Och liksom det är själva målet, att man ska förstå. För det enda, att människor förstår det, förstår en sån sak, det är det enda som kan utgöra en försäkring mot att det här skiten uppstår igen alltså. Mm. Och det har aldrig varit möjligt tidigare att åstadkomma den här situationen, eftersom informationsrörligheten aldrig har tillräckligt på horisontalplanet. Vi har aldrig liksom kommunicerat med varandra i en tillräcklig omfattning, eller människor alltså har aldrig gjort det. De har aldrig haft de verktygen. De har hållits isolerade från varandra alltså. Och i den meningen kan man ju säga så här, att en pandemi och utgångsförbud och ett avstängt internet skulle ju föra hela soppan tillbaka ett halvt sekel. Och det är naturligtvis en önskvärd situation för somliga, en mindre önskvärd situation för alla andra. Mm. Så är det ju. Och det där är naturligtvis helt självklart att ni kommer ihåg. Och ja, nu blåser det ju små jävlar alltså. Mm, det blåser upp nu ordentligt. Och det kommer bli en jävla dramatik, och det kommer bli värre för att det ska kunna bli bättre. Mm. Folk måste upp ur soffan helt enkelt. De kan inte sitta där och tro att det här sköter sig själv. Det handlar om folkbildning alltså. Det här, hela det här projektet alltså. Den här stingoperationen och allting. Det har aldrig varit någon idé att försöka ta bort några. Med mindre än att man har en förankring för att förhindra återväxten av samma sak alltså. Mm. Eller det här med att upprepa historien. Mm. Ja, som sagt, ni känner till det där.
Och den här FTX-börsen som har havererat, jag vet inte. Det var inte det liksom bland annat en tvättmaskin för pengar till politiska kampanjer då? Och var inte liksom de här Perkins Coie i Hillary Clintons advokatbyrå? De var inblandade i det där också. Var inte Sullivan Cromwell inblandade i det där också? Mm. Ja, det var lite Blackwood. Det var lite allt möjligt det där. Och hade de inte, tvättade de inte pengar där verkligen? Alltså. Och ja, så att säga, för pengar till politiska kampanjer alltså, de här tvättmaskinsfasonerna. Mm. Och sen var det dessutom bara ett billigt bedrägeri alltså. Ja. Då, ja, en av världens största då handelsplatsen FTX, alltså dess grundare beundrades som ett underbarn alltså. På några dagar sprack allt och över 300 miljarder kronor blev till noll alltså. Ja. Det där är ju mycket märkligt alltså. Mm. Det är nog inte riggat eller? Nej. Man har inte låtit det ske så. Ungefär som man har låtit de här valen ske. Och nu tror ju alla, alla väntade ju på att det här skulle bli så. Och vad man ska säga, det här med Donald Trumps tillkännagivande av ja, presidentkandidaturen för 2024 som vi inte trodde på. Men då å andra sidan så vart det ju på det viset att ja, kongressens utredningsmakt, ja, den hamnade i klorna på det republikanska partiet. Mm. Det gjorde ju det, ja. Ett rätt så korrumperat republikanskt parti. De här yrkespolitikerna där som... Oh, det spelar ju ingen roll vilken sida om den här gången man tittar på egentligen. För det är ju bara vingar på samma fågel. Där också. Mm. Känns det igen? Jag vet inte vad vi har för någonting här i Sverige egentligen nu. Vi har barnhandlare som åker runt där med familjen Wall, eller med Wallenbergsfären och ja, han känns inte som han statsministrar sig sådär skita mycket med. Mm. Ja, konstigt det där. Konstigt som fan. Mm. Ja, och den här blå, den här tech-historien då, den gick ju liksom upp jättesnabbt. Alltså man hade ju byggt upp den på sådant märkligt vis också. Så liksom, det var svårt att se att det där inte var trovärdigt. Och ändå så var det ju liksom ingenting. Vad konstigt. Så han har gjort egna pengar då, eller egna, ja, vad ska man säga, tillgångar som uppbackning då. Och det var ju liksom speciellt alltså. Mm. Och man fick med det här Sequoia Capital, som är väldigt stort och välrenommerat. Tänk att de gick på en sån jävla blåsning. Mm. Ja, det var ju konstigt faktiskt. Ja, bankerna var fiender. De skulle nedkämpas och ny värld skulle byggas med ny teknik och finansiella instrument. Ja, ja. Och den här ja, friterade bankmannen då, han ja, cementerade den här bilden med bylsiga t-shirts och publicerade bilder på Twitter där på en sitt, sån här, vad heter det, sackosäck eller vad heter det, sittsäck i alla fall, bredvid sitt skrivbord där han påstås sova. Ja, vad bilden inte visar var lyxhuset värt runt hundratals miljoner, runt en ganska vitt spann alltså, mellan 100 miljoner och 900, men i alla fall då, som han rapporterats ha ägt där. Det verkar ju vara väldigt så där mytomspunnet det här. Nästan lite ovederhäftigt faktiskt. Mm. Det, är inte, det har inte varit i säck innan det kom på sig det här möjligen. Jag vet inte. Ja, det är nog helt otroligt alltså. Det har jättestor effekt här och kommer att få enorma återverkningar. Mm. Det tar ju lite tid innan marknaden fattar. Driven av girighet är ju liksom driven av girighet. Motorn går ju liksom och båten åker åt ett givet håll då alltså. Mm. Innan man får rodret omlagt här i tillräcklig omfattning för att inte segla på grund, ja det kan ta tid alltså. Mm.
Och Sequoia Capital skrev ner sin investering till noll i tysthet alltså. Och det positiva porträttet av Sam Bankman-Fried har tagits bort då från Sequoia Capitals hemsida. Jag vet inte, det är ju sorgligt vad som är tårögd här. Jag känner att jag blir väldigt ledsen för de här kryptopengarnas skull alltså. Mm. Ja, vad är värde? Vad är det för någonting? Som sagt, det är mycket av det här som kommer tillbaka nu alltså. Och världens mest kraftfulla laser finns här i Sverige, i Umeå alltså. Det är fantastiskt alltså. Och kan den lösa kärnkraftsavfallets 100 000 års problem? Alltså, det är 100 000 år igen här nu alltså. Mm. Är inte det konstigt alltså? I Tjernobyl, Fukushima, Harrisburg. Mm. Märkligt, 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 märkligt. Ja, tekniken kan alltså användas för att kapa lagringstiden för kärnavfall, flytta föremål i rymden och för att behandla cancer dessutom. Mm. Så märkligt, så märkligt, så märkligt. Ja, den där Umeå institutionen alltså, det Umeå universitet, det är lite spioncentralt så där verkar det som nästan. Mm. Det var många människor som har jobbat där eller varit där. Så ja, som sagt, det här med delstatsvalet i Berlin 21 då, som plågades av missöden, var inte giltigt. Det måste göras om av den statliga författningsdomstolen. De där i röda rockarna liksom. Ja. Det där är ju liksom. Mm. Och hur går valet till i Tyskland då tror jag? Mm. De verkar ha problem med det här i Maricopa också va? Tror jag. Ja. Det verkar vara flera stycken av de här delstaterna som ja, inte har det här riktigt klart. Hon, Karen Lake där, hon verkar lugn på något vis. Alltså, fortfarande, de har inte gett upp eller alltså. De verkar fortsätta på något vis. Ja. Ja, man kan väl säga så här, att med kongressens utredningsmakt i hamn så kan man, det finns i alla fall goda möjligheter att kongressen kommer på idén att vi kanske ska utreda det här lite grann. Hur det har gått till. Så vi inte sitter här på oriktig grund alltså. Mm. Det vore ju förärligt. Man vill ju inte vara så ohedlig i alla fall. Jag menar, det borde ju att man kan ju från demokratiskt håll inte gärna säga nej med hedern i behåll i alla fall. Nej, det tror jag inte. Mm. Kan någon ha tänkt på det här? Vad sa vi? Handlar allt det här om någonting förresten? Det handlar om att man skulle sadla den vita springaren där alltså. Och sen skulle Ivanhoe komma inridande och fixa allting åt. Så behövde inte någon bry sig liksom. Så kunde man fortsätta att göra liksom sina saker och som vanligt alltså. Och det är inte det att det här som vanligt har lett oss hit till dit vi är nu. Det är inte det alltså. Nej. Och befolkningen har inget ansvar i det här. Nej. Man kan säga så här, att så mycket lidande som befolkningen kommer att få, vi har den faktiskt förtjänat. Ja, så är det ju. Man har inte brytt sig. Nej, och då blev det så här. Vad konstigt. Och då måste man kanske ta tag i det. Då krävs det lite mera insatser för att det här inte ska bestå eller upprepas. Jag tycker inte exakt det är svårt alltså. Andrew Jackson lyckades döda den här I Killed the Bank Jackson, han som är idol för Donald Trump där. Men han gjorde ju ett parti också. Undrar om det här demokratiska partiet har institutionaliserat korruption i sin prydom. Det kanske det republikanska också är. Mm. Jackson gjorde ett eget parti. Jacksonpartiet. Mm. Ja, om man nu säger att det är saken man går för så, då är det ju det. Mm. Vad konstigt. Vad konstigt. Och
de här delstaterna i USA där, de verkar de inte klara, det verkar bli omröstningar på sina håll och så vidare, och några är ju säkert så alltså, och det verkar vara mest pappersröster det handlar om alltså. Mm. Så inga maskiner inblandade i det här, och poströstning, det ska ske endast på begäran i Tyskland till exempel, som, och fotolegitimation alltså, pass och ID-kort krävs för att rösta. Ja, och röstsedlarna räknas för hand alltså, och resultatet ska delges på valnatten. Mm. Ja, det verkar precis som att man i den här tyska författningsdomstolen har kommit på någonting. Mm. Han Olof Scholz där. Är inte han inblandad i något sånt här, va? Jag vet inte. Det där är ju konstigt alltså. Kanske det finns på fler håll. Mm. Men vi har ju alla utlandsröstande. Mm. Mm. Ja, det är konstigt. Jaha, och som sagt. Man kan ju undra hur det egentligen är ställt med det här NATO då, och vad de har haft för syfte genom hela tiden. Det har vi gått igenom på föreläsningar och sådär. Så återigen, det är bara att titta, rekommendera för vänner och bekanta. Det här har ju blivit så att när man sa saker för 10 år sedan eller så, så var det ju en typ av genomslag, och det var ju inte så att man svimma av häpnad. Jo, det var nästan som att svimma av häpnad, men inte av det positiva skälet så att säga, eller av anledningen. Men nu är det en annan tid här, och ja, vad ska man säga? Det här med NATO då, G7 och explosionen i Polen och ja. Biden informerade alltså NATO och G7 om att det var en ett ukrainskt luftrumsförsvar, ett S-300 sa han inte direkt, men ja. Men det var då sådana som sköts alltså, landade i Polen. Mm. Mm. Konstigt. Man försvarade alltså det ukrainska luftrummet mot inkommande eld alltså. Mm. Nu då är det ju tur att det måste ju finnas då. Ja. Oh. Radarinspelningar på det alltså. Mm. Det är ju som all annan verksamhet i sådana här sammanhang. Det krävs ju liksom underlag för saker och ting. Mm. Eller är det så bråttom nu som man får ta den anledningen? För först sa väl Polen någonting om att det här var egentligen någonting som Ryssland hade ställt till med. Mm. Och återigen, alltså, vi har inte sett var dyker de här S-300-delarna från Arctic Sea upp någonstans egentligen. Är det de? Ja, om man tittar lite grann på det här med Some of All Fears of Clancy där. Det ligger ju inte så där svinlångt alltså. Det var ju i Ukraina de höll på de här lirarna. Mm. Det var ju det. Dessutom. Och byggde bomb, ja. Mm. 3 missnöjda forskare. Mm. Som sålde sig billigt. Mm. Och by the way, han där Dresner där, va? Mm. Hade inte han ett hakkors på insidan av klockan? Avnazifiering, tänker vi. Jaha. Ser man på, ja. Ser man på, ja. Det verkar gå igen mycket det här. Mm. Det ser nästan ut som någon har tänkt till. Redan då skulle man kunna säga. Högtidst. Mm. Kan det vara så att, låt säga då att Donald Trump och Xi Jinping eller sådär. Kanske med fler ändå. Kanske Kim Jong-un.
Det är att jag har utarbetat sådana här backchannels. Ja. Kan det ha varit en sån sak som Starlink har använts till? Kan det vara så? För någonstans är det ju som så att alla de här länderna, inklusive Tyskland och Turkiet här alltså, har en kontingent eller entitet av den djupa staten inom sig. Och var hamnar vi någonstans i den här ekvationen? Eller i det här ekvationssystemet? Ja, informationshantering är ju vad det är i förhållande till... Och varför Starlink? Varför inte det vanliga gängse för? Jaha. Kanske Starlink skapades för att inte vara det vanliga gängse. Ja. Och att de här representanterna från Wallenbergsfären som var med nere i Turkiet var med där nere för att... Ja, eller som de själva sa, det är bra för våra företag. Ja, men det kan man tänka sig, utan vidare. För att det behöver ju inte vara, så att säga, bra, utan det kan vara relativt sett bra. Det vill säga, något mindre är bättre än någonting som är mycket sämre. Något dåligt eller något extremt jävla dåligt, man får välja. Man tar det lite mindre dåliga kanske då, det är bättre. Helt enkelt. Ja, det där är konstigt alltså. Märkligt hur det kan bli. Och det blir ju spännande att se om den här, så att säga, radarinspelningen kommer fram här nu per omgående, så reder det ut sig då. Ja, det var ryssarna som slog på då. Eller var det någon annan som slog på då? Ryssarna har förmodligen rätt väl dokumenterat vad de har pysslat med. Så att säga, det tror jag. Det kan man tro. Ja, vi får väl se hur det där ser ut alltså. Det får vi nog göra. Ja, som sagt. Och ingenting tyder på att roboten slog ner i Polen. Var en avsiktlig attack, säger president Andrzej Duda. Ja, det är klart han säger. Vad ska han säga? Det är ju liksom ingen som tror att det skulle kunna vara Ryssland. Ja, jag är svenskar då möjligtvis, men inga andra på hela jorden skulle tro det. Alltså. Nej. Det är ju så illa det är. Och tro att det ska komma någon på vit häst och rädda en befolkning som går på sånt liksom. Ja, det verkar ju kanske lite väl förhoppningsfullt. Man får väl åtminstone ha gjort någonting, så ja, varför ska folk riskera livhanken för några som uppenbarligen bara vill alla andra illa? I och för sig då begriper de inte att de gör det, men det är ju ingen, så att säga, praktisk skillnad. Nej, det är det ju inte. Det är lite speciellt, får vi nog fan tycka. Så det börjar nu alltså, när kongressen är säkrad, då börjar det här ordentligt. Då behöver inte Donald Trump göra varken det ena eller andra. Han kan säga att jag ställer upp i valet där. Var det inte mer med det? Om han sen skulle bli president tidigare av andra anledningar. Det har ju liksom inte med någonting att göra i det här. Och han kan bli det tidigast den 20 januari 2023. Så är det. Och sen kan han ställa upp för omval 2024. Men å andra sidan får man nästan tänka sig, varför ska han göra det? Han är alltså 76 nu då. Och så ska han vara 78. Men förhoppningsvis har man väl fått fram, om det här nu handlar om folkbildning. Och ja, vi håller i alla fall på med det. Och vi upplever att det gör rätt många andra också. Så, ja... Skulle inte det ha kommit så mycket längre då på 2 år? Jag tror att på något vis så accelererar den medvetna medvetandets
tillväxt alltså. Den här dagen till exempel, eller igår eller vilken dag som helst här nu, har ju varit extremt mycket mer händelserik till sitt innehåll alltså. Än vad någon dag under 2015 var, eller 14 eller 16, 17. Det är ju liksom lite olika det här nu. Och folk är mycket mer alerta än vad de har varit. Vilket naturligtvis är lite tragiskt att konstatera när det är som det är. Men det är i alla fall mycket bättre. Och det kommer att bli mycket bättre allt snabbare. Ungefär som den ackumulerade räntekostnadstillväxten, alltså en exponentialfunktion. Så då. Och Mastercard, Wells Fargo, Citigroup och övriga nu prövar ett 12 veckors experiment med digital dollar med New York Fed. Det kan nog vara på tiden, ja. Om man ska mjuklanda det här, det kan man tänka sig. Faktiskt. Ja. Det kan man tänka sig, ja. Speciellt alltså. Och och förvandlar kriminella stulna till synes harmlösa datauppgifter till pengar. Så här gör de alltså. Och det här med informationshanteringen, det verkar inte precis släppa alltså. Det verkar som att det är viktigt hela tiden. Ja, det där är ju jättekonstigt alltså. Det där är ju konstigt. Alltså, myndigheterna har uttalat sig i den här saken också. Svenska myndigheter. De börjar prata om informationshanteringens vikt. Alltså. De pratar till och med om värdeladdning nu här. Jag vet inte. Varför kommer det så att de börjar använda sådana ord för? Som de aldrig använt förut. Det är märkligt. Kanske internt. Kanske de har gjort det tidigare. Inte externt. Ja, det vet man ju inte riktigt så där. Kan inte vara säker på det. Ja, det är underligt. Faktiskt. Och myndigheterna verkar också på något vis ha börjat samarbeta på något konstigt sätt alltså. Det verkar som att det försiggår någonting i de regionerna. Regionerna. Ja. Det där är också lustigt. Ja. Ja, speciellt alltså. Det här med ledarskapsutveckling, naturligt ledarskap, det verkar vara lite eftersatt där. Det verkar inte riktigt passa in i det här systemet, faktiskt. Och med en befolkning som till större delen är då beroende av det här systemet på det viset, ja, då är det ju så. Det gäller liksom att få upp dem på tå, helt enkelt. Det finns inte mycket att välja på. Kan de välja på att ha det sämre eller att ha det som de hade det tidigare? Då väljer de det senare. Det gäller att ta bort valfriheten. Och få människor att förstå varför det måste bli så. Sen kommer det bli bättre. Men det blir inte bättre om alla främst tänker på sig själva. Det är bara så alltså. Och så ger vi då bort luftvärn till Ukraina. Och det där är ju lite intressant alltså. Och luftrumsskydd alltså. Ja. Och då undrar ju vi då liksom det här som man ska ge bort. Alltså det är liksom inte någon gammal 57, alltså en 57 millimeters kanon eller en 40. 40 mm kanon eller sådär. Alltså det är inte sådana grejer. Det blir ju liksom någon robot då. Då har ju vi inte så många olika system sådär. Men vi tror väl inte ändå ger bort det här JAS-planets jaktrobot då. Nej, AAM då, Air-to-Air Missile. Alltså markvariant på det då som heter SAM då. Alltså Surface-to-Air Missile. Alltså. Och det här robotsystemet heter 98. Och skillnaden däremellan då mellan det som sitter på JAS och det är en liten, och det som står på marken är liksom en lite annorlunda programvara då. Och mjukvara alltså.
som kompletteras av det urmodiga medellångräckviddiga, vilket bra ord alltså, luftvärnssystemet Patriot, alltså Patriot. Och det där kan man ju säga, det måste vara Patriot när man ger bort då alltså. Eller? Eller rättare sagt, det kanske man inte gör då, utan då köper man sig, ger man bort våra egna och sen så med bandvagnarna då, och sen så köper man nya vård, så ökar man kostnaden eller offentliga konsumtionen den vägen. Mm. Får man upp lite likviditetsförsörjning i alla fall. Mm. Sådär alltså. Mm. Utbudet på pengar då liksom i ekonomin. Mm. Ja. Ja. Som sagt, det här med skuldmättnad är svårt alltså för många. Ja. Sverige ökar alltså stödet till Ukraina. Det nya stödet är det enskilt största som Sverige skickar, och det innefattar bland annat svenskt luftvärnssystem alltså. Men vilket det rör sig om, det är höljt i dunkel. Ja. Vi kan inte gå in på vilket luftvärnssystem, det finns två alltså. Det rör sig om, av säkerhetsskäl, säger försvarsminister Pål Jonsson. Ja. Man vet nog vad man ska säga. Ja, sen Rysslands invasion av Ukraina i februari har Sverige bidragit med över 5 miljarder kronor i form av bistånd och militära stödpaket. Och ja, det där verkar lite dumt också, om man ger bort det här JAS-systemet alltså. Mm. Jag menar, om de får tag i några sådana där robotar då? Vår forna fiende, eller svurna fiende, Ryssland. Då kan man ju säga så här, då kommer ju verkningsgraden och det vapnet kanske möjligen minska något helt enkelt. Mm. Det kommer inte ta så lång tid man har räknat ut hur man ska bedriva telekrigföring alltså. Ja, för att göra saker lite sämre. Mm. Ja, det där är lite speciellt alltså. Ja, Ukraina har fått då omfattande stöd alltså, de behöver mycket större stöd alltså, och fler länder behöver göra mer, säger barnhandlaren då på dagens pressträff efter Sveriges nionde stödpaket presenterades. Ukraina står inför en svår vinter och ökar, och det ökar förväntningarna på omvärlden, påpekar Kristersson. Det nya svenska stödet är indelat i tre delar: humanitärt, militärt och politiskt. Det bästa, det sista så. Ja, eller sådär kanske, jag vet inte. Ja, det är det enskilt största militära paket som Sverige har skickat alltså. Ja, det luktar lite JAS i alla fall då kanske. Mm. Situationen i Ukraina är utomordentligt allvarlig. All kritisk infrastruktur påverkas av detta. Vi har naturligtvis ett ansvar, säger Johan Forssell, bistånds- och utrikeshandelsminister. Det nya humanitära biståndspaketet omfattar 720 miljoner alltså. Det är det största enskilda biståndspaketet som Sverige har gett på en och samma gång. Då. Och över 100 miljoner kommer gå till Moldavien. Ja, det verkar ju fantastiskt det här alltså. Och stöd kommer också ges till Världsbanken för att bidra till uppbyggnaden av Ukraina. Ja, det är ju klockrent alltså. Man får väl säga så här att det innefattar två delar. Dels luftvärnssystem med kvalificerad ammunition både till det svenska luftvärnssystemet och ammunition till ett annat. Och ett betydande vinterpaket såsom kroppsskydd, terrängbilar och tält alltså. Ja, och det är säkerhetsskäl som man inte kan tala om det. Jag tycker man har sagt det rätt tydligt ändå vad det här är frågan om för någonting. Och vi undrar ju som vänner av ordning om det här kanske egentligen syftar till något helt annat. Det känns ju lite grann som att ja, vi har ju ändå inga piloter till våra, så what the heck liksom, det var take it. Mm. Och vad sa ryssarna att Ukraina skulle bli för någonting? Ja, det skulle bli någonting som hade Sverige som förlaga va? Mm. Ja. Avnazifierat, kan det vara något? Alltså, om det ska avnazifieras massa grejer i Ukraina. Mm. Och det ska bekämpas biolab. Mm. Jag tänker att de kom på det där redan med den här... Att de höll på att mickla med sånt där redan då där i Ukraina. Ja. Oh. Some of all fears, Tom Clancy. 91 va? Ja.
Det här var ju konstigt. Det verkar som de här lagerna funnits rätt länge då. Lite. Ja, så kanske. Ja. Det kan ta ett par veckor att få materiella som ingår i vinterpaketet på plats, säger han sådär. Ja, det kan man ju tänka sig faktiskt. Och politiskt stöd. Det finns total uppslutning inom den svenska riksdagen för det svenska stödet, säger Kristersson. Ja, och vi säger väl, som vi har sagt rätt många gånger om det här horhuset alltså. Man hamnar inte där utan att ha en viss moralisk disposition. Och den moraliska dispositionen inkluderar ingen som helst motsträvighet mot Wallenbergsfären. Nej. Så det är därför vi har så mycket folk som pratar så mycket om det. Nu börjar ju folk förstå att det här är ju liksom rätt så påtagligt. Och nu är det inte läge att hålla käften längre. Nej, det är ju inte det. Då ser man ut som en riktig idiot alltså. Och det kan man ju faktiskt tänka på också. Ja, som sagt, solidaritetskorridorer, kandidatstatus och sanktionspaket. Det ligger i paketet där alltså. Det är speciellt alltså. När vi tar över ordförandeskapet då för ja, det här EU då så sagt som vi ska ha då. Ja, då kommer vi och nära följa Ukrainas status som medlemsland. Politiskt stöd, ja. EU har då gett stöd för 19 miljoner här. Och vi ska ta över ett ordförandeskap i de här sammanhangen. Och Sverige ska bli ett föregångsland för Ukraina, säger Ryssland. Undrar om det ska bli någon revision på något vis av Sverige då i samband med det här. För allt som Sverige har gjort, det har ju uppenbarligen inte den högsta föredömligheten i alla fall på planeten. Moraliskt sett, det tror jag man kan säga. Ja, det här är ju lite speciellt alltså. Det där är väldigt, väldigt konstigt, tycker många. Men det kan ju vara det faktiskt. Ja, och den här... Ja, vad ska man säga? Roboten som träffade Polen då, det var från Ukraina, säger Moskva. Ja, det kan man tänka sig. Men jag vet inte heller om det som falsk flagga betraktat. Men det skulle ju i sådana fall, om det är så att det är en seriöst menad falsk flagga, så säger ju det att nivån på planeringen, den är ju liksom inte av strategisk natur. Det där är ju närmast liknande ett infall som en idiot som har haft tillgång till de här tekniska begivenheterna har åstadkommit. Visserligen har det ju varit lite koordinerat med någon bomb där i Ankara eller så. Ja. Men ska du få en ordentligt fest och dra igång ett världskrig? Man måste ju ändå liksom tänka så att de som motverkar den djupa staten. Så den djupa staten vet ju faktiskt att den själv existerar. Och den vet att den har institutionaliserat korruptionen och så vidare. De vet ju det. Och då gäller det ju så att säga att med ljus och lykta leta efter de här backchannels som finns. Såklart. Och de som bekämpar den djupa staten vet ju att de kommer ju räkna ut att det finns backchannels som bara så att säga betrodda kommer att ha tillgång till. Så. Och de skrattar nog inte bara över det här med Starlink. Alltså. Det kan jag inte tänka mig. Alltså. Och Elon är ju kanske i det läget, eller ur det perspektivet, långt mer viktig än vad man faktiskt har tänkt sig. Inte bara det här med Twitter, men han liksom... Ja, ur ett helhetsperspektiv så är det ju liksom jätteviktiga saker han håller på med. På det viset. Och en tjänsteman säger att oljetanker har träffats av en bombbärande drönare utanför Oman. Och det kan man ju undra hur det här kan komma sig liksom. Faktiskt. Det där är konstigt alltså.
Förenade Arabemiraten, ja. En oljetanker associerad med en israelisk miljardär har träffats av en bombbärande drönare utanför Oman, mitt i ökade spänningar med Iran, sa en tjänsteman till AP då på onsdagen idag. Alltså. Attacken inträffade igår kväll. Det låter som det skulle kunna vara hyfsad strategisk nivå om man väger ihop det med det här lilla fallissemanget i Ukraina-Polen där. Men det är ändå... Det måste vara mer alltså. Det måste vara mer. Även om det i sig är otroligt mycket dramatik och otroligt allvarliga saker alltså. Det är det ju. Men man vet inte riktigt. Ja, som sagt, Singapore-baserat fartyg, ja. Som ytterst ägt av den israeliske miljardären Ida Nofer. Konstigt alltså. Hade träffats av en projektil cirka 150 miles eller 240 kilometer utanför Omans kust. Ja. Det där var ju konstigt faktiskt. Det där är ju jättekonstigt. Ja. Och nu ska man skjuta upp då någon raket där till... De har något projekt med månen att göra alltså. Eller om man har gjort det kanske. Ja, faktiskt. Och ja, det är mycket som är konstigt nu alltså. Artemis heter den. Vi kommer tillbaka till det. Vi tar det lite senare sådär. Och ja, jag försöker ju uttrycka mig beskrivande för lite av ytterligheterna i den här mänskliga tillvaron som gäller på den här planeten just nu i alla fall. Alltså på så vis försöka ge en större spännvidd åt perspektivbildningen, alltså vidare perspektiv sådär. Och med det här sagt, å ena sidan mest enfaldiga och ytterst materiella drömbaserade digital konfetti då, som grund alltså, som konsekvenser av mänsklig, moralisk och karaktärsmässig oförmåga, alltså det är ju så, det här är ju illa ställt alltså, när vi har prioriterat så här, det har lett oss hit alltså. Pengarnas mekaniska funktion och karaktär alltså, och således då å andra sidan följdriktigt den grundläggande problematiken med den växande känslomässiga ofärden i samhället som vi har pratat så många gånger om alltså, som bygger på samma socialpsykologiskt bristande och ofärdiga fundament, alltså det här med att vi är filosofiska materialister i sin pryd och ut i fingerspetsarna alltså. Vi säljer lätt barnen för pengar när det kommer till kritan i gemen nu. Det är hur illa som helst alltså. Vi har inte ens människans fortlevnad som ett heligt mål för oss själva alltså. Nej. Inte ens det alltså. Mänsklig fortlevnad är liksom ingenting man bryr sig om. Alltså man offrar allt för sig själv och sitt eget ego. Så. Och det är inte så bra alltså. Jag får faktiskt numera, speciellt under de senaste dagarna då, en känsla av att allt fler börjar inse att problematiken visserligen är mångfacetterad, men att ett av de verkligt stora hoten mot samhället framgent inte kommer utifrån utan istället kommer att komma inifrån människor själva. Och jag vet att det verkar tjatigt, jag sitter och säger sådär, men det förtjänar alltså att nämnas fler gånger. För när man tar bort den socialkulturellt betingade betydelsen av pengar ur ekvationen då, för människors värdegrund i tillvaron, så riskerar hålet i huvudet då, eller i själen snarare kanske då, att bli omfattande och upplevas som en överväldigande tomhet, ett svart hål nästan alltså. Allting sugs ner, ta bort pengarna så, ja nej men då är ju liksom meningen med livet borta alltså. Ja. Och ja, farmor sa helt enkelt bara så här, tappad tro ligger. Det är så. Och när folk väl har insett det där, att det är ju faktiskt rätt löjligt, då blir det väldigt svårt att få igång det där igen alltså.
Känslor kan bara upplevas enskilt, och det här medan vi ofta och gärna tror att känslor är någonting annat. Vi tänker mer sällan på känslor som någonting som betingas i varje individ enskilt och som skapas av registrerade intryck gjorda via signaler som förmedlas av våra sinnen. Faktum är att en förfärande del av befolkningen faktiskt numera inte tänker alls i termer kring och av detta alltså. De tänker inte någonting på sådana saker. Nej, de är offer för sina känslor istället. Även fast känslor inte ens är några definierbara finita storheter, alltså de börjar och slutar och sådär. Utan rent faktiskt är resultatet av biologiskt och socialt betingade biokemiska sammansättningar av transmittersubstanser eller signalsubstanser då. Så betraktar och kommunicerar vi istället känslor, inte sällan i någon slags förenklad allmängiltig samtalsform. Ja, det där är ju liksom inte, vi tillmäter dem då till och med en kvantifiering alltså. Ja, alltså någon slags enhetsmått allmängiltigt då sett. Ja, fast egentligen till sin grund är en fullkomligt förryckt tanke och logik bakom ett sånt här kommunikationsmässigt resonemang. Och trots allt då, trots att ja, en allt större del av befolkningen börjar se ut som rimliga fallstudier för Kemikalieinspektionens farmakologiska avdelning för psykologisk kemi alltså. Ja, det käkas ju lite piller om man säger som så. Det blir lite diagnoser också som av en händelse. Det kommer ju liksom hand i hand det här då. Ja, för att inte säga att det egentligen är närmast häpnadsväckande hur det faktiskt har kunnat bli så här på så här vis då, ur ett så utbrett perspektiv, vilket givetvis inte alls är särskilt häpnadsväckande eftersom det är den kognitiva landskapsarkitekturens fromma fäder då som så välvilligt har bistått med råd och dåd i den saken liksom. Samtidigt som den intellektuella lättjan hos människan faktiskt inte är alldeles obetydlig. Det där är ju det alltså. De måste upp ur sofforna. De måste upp på tå alltså. Ja, vi vill ju så gärna känna lika. Alltså känna samma som alla andra då. Ja, tänker alla lika så tänker ingen alls. Och känner alla lika så känner ingen någonting heller. Och det vet inte jag om det är så jävla roligt alltså. Men ändå, det kanske är värt att sträva efter. Vem vet? Inte jag i alla fall. Jag kan inte se det riktigt. För att känna samhörighet alltså. Vi vill inte gärna uppleva oss själva, vara ensamma som individer med våra känslor, trots att vi egentligen aldrig ens kan vara någonting annat än just ensamma med våra känslor. Och att vi om vi någonsin ska ha ens en teoretisk möjlighet att inte döma oss själva till att vandra längs vägen mot olycka och ensamhet, så måste vi faktiskt ta oss samman nu här. Och förstå att om vi inte kan trivas ensamma med våra egna känslor, så kan vi inte heller trivas med andra människor. Ja, det är ju bara så. Vi har ju bara oss, våra egna att uppleva, ingen annan. Så det är ju så, va? Vi måste liksom göra upp med oss själva då helt enkelt. Och är vi inte i rimlig balans inom oss själva i våra känslor, egna känslor, ja, de grundläggande läger och tillstånd, så är vi inte heller i balans alltså någon annanstans i livet. Vi måste söka balans i vårt känsloliv, men balansen finner vi bara inom oss själva genom ökad självinsikt till självförstående alltså. Att vi förstår att vi måste revidera och utveckla våra ja, känslogrundande värderingar. Det här är inte liksom så jävla svårt ändå alltså. Och det kan ju tyckas närmast frapperande enkelt att inse att om vi inte trivs då, så har en balanserad grundläggande känslotillvaro i oss själva, så kommer vi egentligen inte kunna ha det alls, och definitivt inte i relation till andra människor. Det blir ju jättekrångligt, det kommer ju bara bli alltså så här, interfererande dissonans i den meningen då. Så för att organisera de här kognitiva förutsättningarna på mest rimliga och materiellt gynnsamma vis då för oss själva, alltså inte för oss, ja, alltså inte för oss då, så har den styrande makten, emotionella haveristerna då, genom de sociala ingenjörerna istället etablerat en kultur av en upplevt allt mer växande yttre behovsstruktur i samhället, alltså konsumtionssamhället då. Vilket kognitivt postulerar och socialkulturellt betingar
eller gör gällande då, att om människor i allt högre utsträckning vänder sig bort från betraktelsen av sitt eget inre och där rådande växande obalanser ja, och betingande grunder till det här och istället vänder sig utåt för att försöka balansera en upplevt växande inre obalans av självförståelse då, så kommer allt det onda och de otrevliga känslorna att försvinna alltså, bara vi köper ett nytt kök eller renoverar ett badrum och sådana här saker. En trevlig liten övning i den sociala ingenjörskonsten och kognitiva landskapsarkitekturens formatering av människor i samhället. Det kallas i dagligt tal för att göra människor mer känslostyrda alltså, eller irrationella kanske. Ja, och jag är nu mer tyvärr ganska säker på att den bubblan, eller på vad den bubblan illusionen slutar med för någonting alltså. Och det är väl ungefär som med ja, det här skuldberget. Vilket i sin tur inte saknar återkoppling till verkligheten. Edvard Bernays, Anna Freud med flera och deras illgärningar lider numera ja, av en sån allmän intellektuell låghälta eller härdsmälta kanske. Att människan nu är mogen att resa sig upp och gå själv. Alltså det vi pratar om hela tiden här i folkbildningen alltså. Och som individ för att söka eller öka samförståndet med andra människor utifrån sig själva och sina egna utvecklade känslogrundande värderingar. Så svårt är det inte det här alltså. Det är ganska lätt. Ja, och den mänskliga rasen då. Det finns bara en sorts människoras alltså. Och ja, ja, idag lever därför i en värld av svek, illusioner och bedrägerier där det mesta egentligen är ingenting av vad det verkar vara. Alltså, det finns illvilliga, egennyttiga krafter bakom kulisserna som drar i trådarna för samhället. Och det tror jag vi har gått igenom lite grann faktiskt genom åren. Och för att vägleda människor till överensstämmelse med sin regi och för människors blinda underkastelse alltså. De får oss att tro på vad de behöver och få oss att tro på i syfte att främja sin agenda naturligtvis. Och det här handlar ju om opinionen alltså, som vi har sagt några gånger. Och det handlar om informationshanteringen. Det handlar om informationskriget alltså. Ja, och ja, de ja, försöker att få oss att tro vad de behöver och få oss att tro på och främja sin egen agenda. Och de här då folkvalda marionetterna, ledarna då, som inte är några ledare alls egentligen. Alltså, utan de är, ja, vad ska vi säga, marionetter helt enkelt. Och de här styrsystemen som religion, offentlig utbildning, massmedia, politik och så vidare, var helst du ser omkring. Det finns distraktioner och omläggningar vars avsikt genomförs för att hålla oss ifrån och se vad som är rakt framför näsan. Och få vår uppmärksamhet att se bort från vad vi egentligen behöver titta på för att skapa en förändring. Alltså den förändring vi vill se i vår omvärld. Och den kommer vi åt genom att förändra oss själva. Ja. Hela världen är en scen alltså, och det är illusionisterna i dagens föreställning som har hållit i regin av det här under lång tid alltså. Men vilka är de här illusionisterna då exakt då? Det sägs att av många att de är människor som befinner sig högst upp i kontrollkedjan utöver de som vi kan öppet se var mest kraftfullt styrande i det här då. Men som sagt, hela den här grejen bygger på det här med att verka utan att synas. Det är ju liksom en rätt så bra grej när man pysslar med bedrägerier och sådär, och då blir det ju lite sådär ja, faktiskt alltså, ja, det där är konstigt. Andra säger då att det finns hemliga sällskap naturligtvis, det finns rymdöder och allt det här. Och Illuminatisar och Big Brothers och sånt här. Alltså. Men ja, jag vet inte om man ska åtala Illuminati då. För någon slags tingsrätt ute i Brås. Nej, jag vet inte. Hur gör man egentligen? Man tar frimurarna, åtal för frimureri liksom. Eller är det det som är brottet då? Eller hur fan gör man egentligen? En religion kanske. Men ska man åtala religionen då? Låser man in den? Det är ungefär som i problemet med de svenska bolagen va, som inte går att fälla tror jag. Jag tror det blir lite samma problem faktiskt. Om man ska vara ärlig. Ja, det viktiga är vetskapen om att det finns såna här krafter emellertid. Alltså. Sen kanske det var lite underordnat då. Men framförallt så ska man nog inte hemfalla till att diskutera för mycket i termer av det är rymdödlarna eller illuminatisarna sådär. Eller frimicklarna. Det är ju lätt den diskussionen uppstår. Och uppstår den så ska man genast röra den åt sig. Varför hamnar vi här för?
Det kan inte vara huvudfrågan, ungefär som det med 9-11 då. Alltså. Alla bråkar om vad det var egentligen som exakt. De här små sakerna, sen är hela schemet där mot i-bilden, det är inte riktigt lika intressant alltid. Nej, som sagt, de är de är, och det viktigaste är ju egentligen inte vilka individer det är, om man nu inte kan visa att det är vilka individer det är, och då är det ju viktigt. Alltså. Det viktiga är ju vetskapen att de här människorna existerar, alltså det finns en avsiktligt verkande vilseledning, ett felbedömningsskapande och manipulerande av medvetandet hos den mänskliga rasen till enskilda intressens fördel, alltså, och för att gynna sig själva då. Och bara att helt enkelt veta att det här existerar, så trotsa kraftigt den här agendan då, alltså, ja, erkänna existensen av den djupa staten, skulle man kunna säga också om man vill. Och de har för avsikt att stanna i skuggorna tills dess att den mänskliga rasen är så hänförd av deras trick och vilseledning att de kan meddela vad de har gjort för mänskligheten i årtusen, och ingen skulle bry sig längre, som ja, vi kan få gå vidare bara och så vidare. Och det är ju liksom ingen lyckad pryl, alltså. Det här är vad det, så att säga, destillerar ner till. Och ja, de har satt upp många kontrollsystem för att hålla oss från att ifrågasätta det mesta av allting som är väsentligt och förvandla oss till lydiga får i vår herres hage. Vårt perspektiv på vad som kommer, eller vad som händer, är inte bättre än det hos en häst som bär skygglappar, vilket alltså hindrar den från att se något i vänster eller höger längs den väg som den kommer att vandra på. Och det finns en massiv kedjereaktion i rörelse nu, alltså. Och det här är någonting som kommer att öka exponentiellt, alltså. Och jag tror inte de kommer att hålla på mycket längre i det här. Därför. Men vet du vad det pinsamma av allting är? Det här som jag nu läste upp, det skrev jag 2014. Eller om jag inte skrev det långt tidigare än så. Men jag vet i alla fall att publicera den 2014. Det var väl lite sådär. Så. Så det där, alltså, ja. Men som sagt, det är bara att hålla ut och bita ihop. På tal om att den vita riddaren inte dök upp. Det här har aldrig handlat om någon vit riddare överhuvudtaget. Det har alltid handlat om folkbildning. Och ja, så enkelt är det ju faktiskt. Ja, och som sagt, Recep Tayyip Erdogan sa direkt att Ryssland inte är inblandad i någon jävla robotincident i Polen, minsann, alltså. Nej, det var de inte. Nej. Och sen är det ju en annan sak, det här med bärarna, alltså. Där plattformar och bärare och såna här grejer. Och man måste förstå att vapensystem, alltså det som smäller i slutändan, det är liksom, det är konsekvensen av bruket av plattformar och bärare och såna här grejer, alltså. Det är ju så. Man måste komma ihåg det där. Man måste skilja på saker, alltså, i det här. Och som sagt, det är viktigt att minnas. Jaha, och vidare så kan man väl säga så här då, att när Elon Musk twittrar så här, att på tal om rymden och Starlink och såna här saker, så skriver han då att den här Artemis era of exploration begins today. Och ja, man har gjort den första integrerade testflygningen av raketen, och ja, det här kommer att bring humanity to the moon. Jaha. Inte åter. Jag vet inte. Men det heter som sagt Artemis då. Och i den antika grekiska mytologin och religionen, då är Artemis då jaktens och vildmarkens och vilda djurs, naturens, växtlighetens och förlossnings- och kyskhetens gudinna. Hon är starkt identifierad med Selene, månen, och Hekate, eller Hesate, Hekate tror jag det är då. En annan mångudinna, och betraktas således som en av de mest framträdande månggudarna i mytologin, vid sidan av de två tidigare nämnda. Hon strövar ofta omkring i Greklands skogar med så stora följder som mestadels bestod av nymfer, några dödliga och jägare.
gudinnan Diana, hennes namn, den romerska motsvarigheten alltså. I grekisk tradition är Artemis dotter till himmelguden och kungen av gudarna Zeus och Leto och tvillingssyster till Apollo. I de flesta sammanhangen här då så är tvillingarna produkter av utomäktenskaplighet skulle man kunna säga. Ja, i kontakt med då. Och det verkar inte så bra. Och därför så förbjöd Zeus sin hustru Hera Leto att föda någonstans på land. Alltså endast ön Delos gav Leto en fristad, vilket gjorde att hon kunde föda sina barn. Vanligtvis är Artemis tvillingen som föds först. Och så döper man den raketen till Artemis. Är inte det konstigt? Varför heter den inte Leto för? Det borde den ju ha hetat. Inte Artemis. Det är ju liksom helt uppenbart. Ja, jag vet inte sådär. Alltså. Det här är ännu lite bättre än så här. Alltså. Artemis dyrkades som en av de primära gudinnorna för förlossning. Ja. De förlösande banden liksom lossas. Ja. Kan det vara insikter man snackar om? Jag har ingen aning. Så att säga. Ja, för förlossning och barnmorska tillsammans med Eileithyia och Hera, ungefär som Athena och Hestia föredrog Artemis att förbli en jungfru gudinna. Första gången, ja. Jaha. Ja, jag vet inte. Det där, ja. Och ja, kärlekens och lustens gudinna Afrodite hade inte någon helst makt över den här, alltså. Inga primitiva drifter där inte. Kanske för allmännas. Jag vet inte. Det vet jag inte. Man kan ju tolka så mycket. Han är så konstig när Elon. Faktiskt. Ja. Och ja, lite speciellt faktiskt. Och som sagt, Biden, det är troligen inte Ryssland då. Nej, det kan man ju kanske tänka sig att det inte är. Nej. Ja. Och som sagt, summan, eller sum of all fears, alltså. Det här med backchannels. Ja, och sen det där med Arctic Sea, alltså. Och sen det här med collateral damage. Det blir ett litet ekvationssystem av det också, skulle man kunna säga. Faktiskt. Ja. Det får man faktiskt säga att det är speciellt nu alltså. Och Maricopa County ska hålla ett planerat möte idag då den 16 klockan 9:30 amerikansk tid. Och det gäller mellanårsvalet alltså, och man räknar fortfarande rösterna alltså. Och i Maricopa var det en ocertifierbar röra och ett nytt val måste hållas alltså. Och då blir det handräkning då, och det blir lite likt vad jag förstår då, om jag tolkat det rätt i alla fall. Så ja, det kommer bli likt det där i Tyskland alltså. Ja. Ja, det där är ju märkligt alltså. Faktiskt. Det är det ju. Ja, och som sagt, den här roboten är ju förvisso, ja, det är en dramatisk grej alltså, men som sagt, ur det större perspektivet nu så, ja, jag vet inte. Och ÖB har beordrat digitalisering av försvarsmakten, vad konstigt alltså. Och det här är operativt nödvändigt alltså, ja. Vi måste ha informationsöverläge, alltså informationsövertag vid ett väpnat angrepp. Om vi inte digitaliserar det på samma sätt som våra motståndare, då kommer vi att förlora informationsmiljön, säger Anna Eriksson, ställföreträdande CIO på Försvarsmakten. Ja, under de senaste åren har Försvarsmakten dragit igång arbetet med att modernisera IT-miljön alltså. Och
Man får väl säga så här att de här SAP-system som landade för ett antal år sedan uppdateras nu till S4 HANA och flyttas därmed till molnet. Ja, och samtidigt satsas det också på verksamhetsledningssystem och ökad mobilitet i ett stort projekt kallas Röbi, realisering av överbefälshavarens inriktning, alltså ja, beslut i stort kanske man sa förr. Ja. Skämt åsido. Ja, som av Försvarsmakten beskrivs som de största digitala satsningarna i Sverige alltså. Och, men sedan ungefär ett år tillbaka har ambitionerna blivit större, för då lades digitaliseringen in i Försvarsmaktens strategiska inriktning framåt. Och ja, det här är ju då jätteviktigt alltså. Man skapar en helhetsbild av vad som digitaliseringen kräver tekniskt och personellt och hur processer påverkar och hur informationshanteringen ser ut alltså. Det är inte så mycket kulor och krut då i det här alltså. Och jag vet inte egentligen om vad ska man säga, hur... Ja, som sagt, vad ska Sverige bli för någonting här egentligen? Och vilka hot är det liksom? Vilka militära hot finns? Mm. Ja. Jag vet inte, faktiskt. Jag tror inte det är något sådant. Att ha enskilda nyttomaximeringsintressen inblandat i det här, det verkar på något vis som att det ovillkorligt leder till konflikter. Det verkar vara liksom motivet för de här vinstmaximeringsmotiven alltså. Mm. Eller syftena. Det kanske är så att det här ska genom söndring är metoden som måste användas för att de här enskilda vinstmaximeringsintressernas mål ska kunna uppfyllas. Jag vet inte. Eller vet jag det? Ja. Sådär då. Ja, faktiskt. Det här är ju liksom, ja, vad ska man säga? Här är det nästan bankprosa skulle man kunna säga i det här alltså. Vi behöver regionalisera bärarnätet så att vi får en större motståndskraft, alltså redundans. Och om en region slås ut kan de andra ändå fungera. Vi tittar också på flera alternativ där vi trådbundet och trådlöst. Men ännu inga satelliter till exempel i det här då. Och... ja, man får väl nästan säga att för man måste förbättra informationshanteringen då. Ja, samtidigt handlar det inte bara om teknik utan om informationshanteringen i sin helhet. Tekniken är en förutsättning för en bra informationshantering, och med en bra informationshantering är också en förutsättning för AI och digitalisering. Och som jag tror jag har sagt, jag vet inte, innan jag började med det här med informationshantering så hörde jag inget, jag hörde inte talas om det här. Jag har hört talas om det på andra håll så att säga, men det är ju mer andra sammanhang som inte direkt ja, så där öppna rummet liksom. Man säger som så. Det kan man inte säga. Men även informationsvärderingen, alltså, ja, värdeladdningen brukar jag säga också då sådär. Ja, vem vet, det kanske kommer. Ja, det kanske gör det. Ja. Ja, som sagt. Och det här med molnet, var ligger det molnet någonstans på kvällarna och sover eller då? Nej. Vi seglar runt där uppe eller? Det är inga servrar som står någonstans. Fysiskt. Mm. Hur ska man säkra kraftförsörjningen för de här? För utan kraftförsörjning tror jag inte de funkar så bra, de där. Gör de det? Nej, jag tror inte det. Faktiskt. Mm. På hela taget kan man säga, kontrollerar man informationshanteringen i ett system byggt på... med AI då, så att säga. Och så kommer någon jävla dåre med kraftförsörjningsfrågan, liksom. Och bara nyper av allting. Ja, då blir det ju stopp. Så är det ju. Ja. Ja, det är lite speciellt alltså. Mm. Skulle det här redan nu kunna vara så sårbart för den typen av insatser? Mm. Man vet ju inte det. Nej. Faktiskt. ÖB har beordrat digitalisering av försvarsmakten. Det är han som är ihop med hon Staff, va? Linda Staff. Mm. Ja, det verkar ju klockrent det här. Hon sitter på någon sån här underrättelse. Det verkar ju liksom... man kan ju säga som så att
I händelse av ofred så vill man nog inte att de där två ska vistas allt för mycket i samma byggnad ens. Alltså. Det verkar ju helt otroligt dumt alltså. Mm. Ja. Alltså kan man ju tänka vidare på det där då. Det är konstigt alltså. Ja. Mm. Mycket udda här. Och som sagt, Kristersson är vad han är och det lär framgå med all önskvärd tydlighet alltså. Och Zelensky har en teknokratisk vision för Ukraina och jag vet inte om det blir så bra med den. Det märker på något vis bygga på en del grejer som är nästan lite svenska ändå alltså, som den djupa staten har tänkt sig i alla fall ska gälla för Sverige, och det är ett kontantlöst samhälle, domstolar som vägleds av artificiell intelligens och sjukvårdsbehandling som sker via fjärrövervakning. Ja, det är framtidens Ukraina det som han tycker. Ja, utan byråkrati men med en stark teknikindustri, kontant och papperslöst, och slå fast att det här är den framtid vi bygger. Vad betyder det här egentligen? Ja, det är inte så där jätteosvenskt, det är ju blågult alltså, det är det ju. Mm. Det får man ju ändå säga. Absolut. Ja, jag vet inte. Det här med domstolarna. Jag vet inte om mänsklig moral är någonting som måste följa med i utvecklingen i det här. Moral, alltså den känslomässiga kompass. Eller ska vi alla bli artificiell intelligens? Men vad är ett liv utan känslor värt egentligen? Det förefaller allt mer oklart numera. Ja, faktiskt. Man får fundera lite på det där alltså. Man blir aldrig glad, aldrig ledsen, man blir aldrig ingenting. Ingenting betyder något känslomässigt. Det verkar vara ett trevligt sätt att framleva livet på. Kanske inte. Nej. Nej, jag vet inte faktiskt. Som sagt, ja, Donald Trump, han klargjorde ju då att han kommer att kandidera liksom. Och det kan man väl säga är, ja, en insats som drar på sig en del uppmärksamhet. Faktiskt, ja. Och skenmål, det är en militär term för ett motmedel som ska lura motståndaren att skenmålet är ett verkligt mål. Skenmål kan användas i strid och syftet är då att ett vapen ska riktas mot skenmålet istället för det egentliga egna fartyget, flygplanet eller stridsfordonet eller sådär. Remsor och facklor är exempel på sådana här skenmål. Alltså det, ubåtar har också sådana där. Och skenmålet kan också vara en boxerad anordning som avger IR-strålning till exempel. Reflekterar radar och eller bullrar för att lura målsökande robotar eller torpeder då för att låsa på skenmål. Skenmål kan också användas för att vilseleda motståndaren om den egna grupperingen eller de egna planerna. Så det är frågan vad det är som ska skylas undan då. Varför säger han det här nu då? Man kan ju säga det efter det att man har så att säga skaffat sig en utredningsrätt i kongressen. Ja. Det kan han ju göra, för då blir det ju om det vill sig då så sagt. Ja. Men frågan är om det är värt att rädda det där republikanska partiet. Det är frågan. Skulle det vara värt att rädda något svenskt parti? Ja, de som definitivt inte är lika skitiga som de andra är de som har kommit in senast. Så alltså. Faktiskt. Det är ju det. Men det är ju inte så jättebra ändå. Men man kan kanske ha det som någon, ja, vad ska jag säga? Kartong eller? Jag vet inte. För det gäller ju att ordna den här övergången på ett sätt som innebär så lite friktion som möjligt. Det är inget självändamål med lidande på det viset alltså. Även om visdom bara är helat lidande.
Så finns det inget självändamål liksom, att man måste ju övergå till att vara intellektuellt, emotionellt orienterad. Alltså man måste kunna använda sin tankeförmåga för att utvecklas som människa emotionellt. Det är bara så. Annars kommer det inte gå så bra det här. Nej. Faktiskt alltså. Och ja. Att det nu strax kommer en massa extra då sån här opinionsbildad information som MS-medierna kommer tvingas att reagera på. Det är nog ingen vågad gissning faktiskt. Och typ som Taiwan, Kina, Ukraina, Ryssland, valfusk, Hunter Biden, NATO-frågan, Turkiet, EU, Tyskland och så vidare. Sådana saker som vi har gått igenom här nu. Det är liksom ingen jättevågad gissning. Det är lite grann som det där med luftrumsförsvaret. Alltså man mättar sönder försvaret. Man skickar in så mycket så att man har inte kapacitet nog att möta allt som kommer in från den försvarande sidan. Man mättar sönder det helt enkelt. Och det är ungefär samma sak inom ramen för det här informationskriget när det gäller informationshanteringen. Och nu har ju vi de begrepp som vi har använt hela tiden, nu har ju då det tvingat då våra ägardirektiv och opinionsbildningsmedia att faktiskt anamma det. Och ja, ni känner ju igen hur många som helst i det här, i allt ifrån vad Alex Schulman skriver till vad det här när ÖB och Försvarsmakten redovisar sin digitaliseringsplan och sådana här grejer. Och ja, vad ska man säga, det bygger någonstans, man kan väl säga så här också, istället när det gäller bankprosen då, eller det ekonomiska systemet, valutafinansiella systemet, monetära systemet, då kan man ju säga så här, det bygger ju helt och hållet på att man inte begagnar sig av lika terminologi, alltså, eller samma terminologi, utan ja, folk tror liksom att någonting betyder någonting helt annat i det här. Och ja, sagt, och då blir det som det blir alltså. Och jag tror väl någonstans då att det ligger liksom en fördel i att jobba på så här, att terminologianvändningen i befolkningen i gemen mer anpassas till att förstå, så att man förstår liksom vad är det de säger för jävla dårskap liksom. Och det här är ju naturligtvis någonting som är, ja, det är inte bara att göra, men det är liksom, efterhand så är det ju samtidigt så, då kommer då underlivsporslinen, han gör bort sig mer och mer och mer, det blir starkare och starkare och starkare, folk blir mer benägna och lära sig mer hela tiden. Och om vi tar det här som ett sådant här paradexempel, då ska vi inte säga empati, för det är Konus absoluta käpphäst i de här grejerna. Och även om det har varit min också under kanske längre tid, men ja, han är mera göteborgskt arg på det där, alltså irriterad skulle man väl kunna säga då. Och ja, men det mest tydliga begreppet som ni vet att jag brukar hålla på med, det är ju det här med inflationen alltså. Och det måste liksom fram alltså. Ordentligt, det går inte annars. Det kommer inte, det duger helt enkelt inte. Det gör inte det. Nej. Och ja, som sagt. Det är mycket på gång. Det kan man säga. Ramzan Kadyrov, han har ju blivit avförd från finansministeriets sanktionslista i USA. Och nu avslöjar han då i samband med det att antalet tjetjenska krigare inblandade i Ukrainas specialoperation, det är 20 000 pers alltså. Ja, och 9 000 av de här befinner sig för närvarande i frontlinjen alltså. Det är ju inte lite grann det, utan det är mycket grann. Det får man nog ändå säga. Man får säga att det är ungefär, ja, knappt då, men två gamla bataljoner eller brigader menar jag. Förlåt. Och ja, som sagt, sammanfattningsvis instruerar jag enhetsbefälhavare och cheferna för regionala inrikesavdelningar att vidta nödvändiga åtgärder för att bilda reserver bland dem som vill ansluta sig till de militära strukturerna och även att organisera lämplig utbildning för dem alltså. Och det här kommer att hjälpa till att snabbt fylla på militären, ja, säkerhetsbyråer med utbildad förberedd personal om det skulle behövas till Adi Kadyrov.
Ja, hur blir det då då? Mm. De är inte toppen alltså, de här, och har emot sig de här tjetjenska stridande förbanden. De har ju alltså lite erfarenhet på den banan då. Mm. Det har aldrig varit några sådana här. Ja, inte ens då på den tiden när det här handlade om... För det var också inblandat i det här konstiga Sum of All Fears. Alltså. Det där var ju konstigt. Ja, var det inte någon gas där också? Ja, det var ju det liksom. Var det Novichok det? Ja, jag vet inte. Det var så konstigt allt det där. Ja, han som just avfördes från amerikanska finansministeriet. Sanktionslista och dessutom. Jag menar, vad då avförd från den listan? Han har ju just sagt att han bidrar aktivt, operativt i frontlinjen. Är inte det konstigt? Det verkar motsägelsefullt. Borde inte det vara liksom en... Då borde ju liksom frysa hans tillgångar som man har i USA. Nej, han hade innan, förlåt. Då var det inte så. Nej, vad får man göra då då? Avförd från... Är konstigt, mycket märkligt. Det är motsägelsefullt, det måste jag faktiskt säga. Mm. Nancy, ja, Pansy Fancy is done då. Ja, faktiskt. Ja, men hon tänker inte sluta. Men vi kan väl vänta på att Chuck Schumer och Nancy Pelosi och ja, lilla Nadler liksom. Mm. Alltså det kan inte vara så roligt. Det kan ju inte alltså. Adam Schiff. Kom igen nu alltså. Det här kan inte bli det här kan inte bli toppen alltså. Ja. Och det är bara liksom att konstatera att det blir ännu mer spännande vad det lider här nu. Europa dräneras på sin egen cybersäkerhet alltså, så ska trenden vändas. Ja, frågan är vad det här egentligen är för någonting. Ja, skulle det kunna vara effektivt att ha ett globalt verkande tillsynsorgan alltså som länderna bidrog till i det här. Man sa clean internet sa någon va? Det var han Pike Pompeo eller ja han va? Ja. Mm. Just det. Det där memory of understanding. Ja, ja jag vet inte. EU, ja. Ja, konstigt det där. Mm. Då får man tänka efter. Ja, mycket speciellt helt enkelt, kan man säga. Hack för hjälpen Sverige, ja, precis. Det kan man säga. Och... ja, demokraterna vann väldigt mycket i USA på de här poströsterna kan man säga. Poströstning är någonting som alla svenskar vill ha. Bara det liksom. Och det här med ja, spårbarheten på valsedeln. Alltså nej. Det är inget som svenskar vill ha. Valhemlighet. Det här med kvittot då kanske att man skulle ha ett kvitto på hur vad man hade gjort också själv. Mm. Sen kan man ju riva det kvittot eller slänga eller vad som helst, men individen måste väl ändå kunna garanteras att vad individen har röstat på verkligen ja, blir vad individen har röstat på. Det verkar ju helt jättetråkigt annars alltihopa. Lite lätt oseriöst snudd på. Lite dumkorkat rent utav. Jag vet inte om det går att uttrycka snällare än så. Ja. Och som sagt, ja, Jim Carrey tycks ha hamnat på onåd helt enkelt. Eller i onåd, i Kreml. Ja, jag vet inte om det är särskilt viktigt sådär. Men kanske kan det ha någon roll alltså. Och ja, israelerna är ju missnöjda på FBI då. För man utreder det här, man lägger sig i då, ja... inre angelägenheter alltså, så hävdar man. Israels inre angelägenheter. Ja, det vet jag inte. Det verkar ju jättekonstigt helt enkelt. Sådär. En amerikansk, skulle jag säga, men en japansk ubåt har hittats. Det här var ju lite speciellt. Alltså, vad är det värt att notera? Nu ska man titta.
titta på den här då, vad som finns inuti och sådär. Ja, vad kan det vara? Axelmakterna tänker man väl kanske på. Hirohito-familjen kanske. Ja, det blir ju lite det och lite Mussolini och Shinzo Abes morfar där och sånt här. Och lite krigsbrottsförlåtelse och Inge Nürnberg och så vidare och så vidare. Ja, det blir lite sånt ju. Mm. Just det, och så var han Hitler också. Ja, Tyskland också, ja, just det. De var inblandade där också. Ja. Och så blev det kärnvapenforskning också där, ja. Alltså, tänk om det skulle visa sig att det var tungvatten och uran. Anrikat uran i ubåten. Det skulle ju vara väldigt märkligt. Förresten, var inte han där, den här... Just det, han, ja. Christian Birkeland, han var ju i Japan. Han skrev något brev om sånt där, va? Gjorde han inte det? Jo, men det gjorde han, va? Det var till någon som hette Wallenberg, va? Mm, det gjorde han, ja. Ja. Och de höll ju på, och Shinzo Abes morfar, han höll på med massa såna konstiga gen och konstiga operationer hit och dit, va? Var det inte så? Mm. Ja, jag vet inte. Kan det komma fram något i den ändan, tror jag? Mm. Ja, det kan man ju undra faktiskt. Det kan man ju undra. Mycket speciellt alltså. Man har ingen aning om vilka som vann i Arizona. Vi säger väl att BB-39 har vi sagt hela tiden kommer vara en bra grej i det här. Och det står vi fast vid helt enkelt. Eftersom vi är de enda som har gjort det. Sådär, så det är klart. Ja, och det här svenska pensionssystemet är som valutafinansierat. Det är inte så att det monetära systemet havererar och så fungerar pensionssystemet. Så är det inte alltså. Det ena är beroende av det andra. Så. Mm. Det kan finnas ett monetärt system utan ett pensionssystem. Men det kan ta med fan inte finnas pensionssystem utan ett monetärt system. Nej, det går inte. Så. Faktiskt. Ja, det där är ju lite speciellt. Måste man ju säga. Och det här med vad som händer i USA kommer ju naturligtvis att prägla nyhetsflödena rätt dramatiskt. Och skulle det bli lite Kina-Taiwan till exempel, för där är det ovanligt tyst nu alltså. Mm. Vad ska medierna göra då? Vad ska Alex Schulman göra? Säga att alla svenska företag som har verksamhet i Kina ska genast dra därifrån. Ja, men det är deras största marknad. Ja, men vi svenskar, nu gäller det att visa lite vad han sa. Vi skulle värna vår... Nej, jag kommer inte ihåg faktiskt sådär. Det där är konstigt alltså, hur det kan bli så här bara rakt av. Mm. Och det cirkulerar uppgifter om att det är 500 000 beväpnade dårar då från Mellanöstern som finns i Turkiet. Och jag... Ja, men underrättelsetjänsterna står ju på jobbet liksom. Mm. I alla dagar. Det är klart att de har varit med och registrerade. Men all sån här verksamhet är liksom djupa staten grundat. Så det, ja, men att hålla på och ja, som sagt, det blir vad det blir helt enkelt. Och ja, man får väl se och avvakta alltså i det här. Och det gäller som sagt nu att minnas att det är ju jävligt märkligt då att det har spelats in filmer som precis ser ut som det här som händer nu alltså. Och skrivits böcker. Det är ju konstigt. Mm. Några av de här sakerna som är grundläggande, alltså förekomsten av dem, några saker gör ju liksom att vissa delar av utvecklingsförloppen är ju faktiskt, det är bara vad de är. Det har aldrig kunnat bli något annat. Nej, nej. Sådär alltså. Den här Dressler då i Summer of All Fears med hakors på insidan av klockan, alltså en guldklocka då, och CIA som har stulit det bombens plutonium i USA alltså. Det är ju konstigt som fan alltså. Mm. Den här kampen mot den djupa staten är alltså inte påbörjad när Donald Trump blir president. Den har pågått lite sen lite tidigare. Ungefär som jag sagt, ja... Det måste ju ha varit rätt så länge.
Ja, det måste varit på Axels dagar minst. Alltså jag skulle säga att det är på Gustav Vasas dagar också. Och förmodligen ända ner till vikingatiden. Och där har vi rökstenen då som förklarar vad det beror på. Den här fina handen liksom. Ja. Och som sagt, det här med DNs då. Ja, ryska robotar uppges ha träffats på polsk mark. Otur där alltså. Varför man gick ut med det så plötsligt. Det är alla utom svenska fattar. Mm. Och här kom språngbrädan som ger polackerna rätt att kasta sig in i kriget. Vilket sammanträffande. Ja, det är lite snedtolkning skulle jag säga. Mm. Möjligtvis, här kommer ett försök då. Men det är ytterligt tveksamt om det är det alltså. Ja, som sagt alltså, det är lite speciellt. Men som sagt, det här med inflationen som begrepp, alltså det är någonting som verkligen är bra att ta fasta på nu. Det är bara så alltså. Och man utlyser undantagstillstånd då på grund av en invasion i längs södra gränsen alltså på Texas. Mm. Ja, vad ska man säga? Lite kinesiskt nästan, va? Det är covid. Mm. Det är covid, man kan ju inte säga någonting då. Då går inte att klaga liksom. Ja, det är ju så. Och i Arizona så vet befolkningen vad skitsnack är när de hör det. Så är det bara. Och det här kommer att ensas upp ordentligt helt enkelt. Så. Och ja, Wallenbergsfären var ju alltså med på den här resan till Turkiet. Och det kan man väl säga, säger rätt mycket om vad det här handlar om nu. Och Recep Tayyip Erdogans roll på den här lilla bilden som jag har gjort, det är väl vad det är nu, skulle man väl kunna säga. Sådär. Och som sagt, det finns rätt många grejer nu som pekar rätt så starkt på att den här spionerilagen faktiskt är till för att nypa åt, ja, eller ska vi säga begränsa den djupa statens, ja, vilja eller möjligheter till framgång kanske. Ja, det är ju lite härska genom söndring som finns med bakom den här principen att verka utan att synas. Mm. Det är ju det. Ja. Alltså bli osams med främmande makt, det är ju ingen höjdare. Har man anstiftat konflikter med flit så blir det ju väldigt dåligt här alltså. Mm. Det blir det ju. Och det, för det som har varit så får naturligtvis någon form av internationell rätt gälla. Men framgent så är det nog inte så tänkt så att alla andra länder ska behöva sopa ihop efter vad Sverige håller på. Men det tror inte jag på. Nej, för det var ju som sagt Eriksson var ju friare då på de fjärde punkterna, men det var lite efter förra myset där, så ja, några sekunder. Ja, och det är ju lite sådär faktiskt speciellt. Ja, och jag vet inte det här med att man vänder kappan efter vind. Är det någon som fortfarande tror på egentligen då på att våra folkvalda politiker är politiker främsta skälet att de vill förbättra samhället för befolkningen? Ja, jag vet inte det faktiskt. Amazon sparkar 10 000 anställda. Det är ju liksom en rätt så rejäl grej kan vi säga. Och Polen kommer att expropriera ryska tillgångar alltså. Mm. Ja, det där är ju liksom lite udda kanske. Polen beslagtar alltså ryska tillgångar och tagit över Gazproms andel i den polska delen av gasledningen Jamal Europe. Ja. Det där är ju liksom lite udda. Mm. Faktiskt. Ja, vi får väl se. Och det är klart att det här måste bli värre, det här måste eskalera, det här måste bli mer dramatiskt. För att folk ska orka engagera sig. De orkar inte det alltså. Ja, man är från rysk sida eller bloggar överhuvudtaget på planeten nu så undrar ju då lite så här, varför angreps inte Zelensky överhuvudtaget när han var i Kherson där? Det är ju märkligt.
Det verkar vara som att det inte riktigt är vad man har beskrivit det för att vara, alltså. Faktiskt. Det är så. Och vi ska avsluta med den här frågan om bankprosan och det här med att folk börjar använda begrepp som är bättre. Och då kan man göra tvärtom nu då, när det gäller det här begreppet med inflation då. Och man sa att den skulle vara som bortblåst här någonstans i Svenska Dagbladet. Men det här är också Svenska Dagbladet, och det här var absolut inte vad Riksbanken ville se då, från om det var igår då, eller ja, det var det. Och om man byter ut då ordet inflation mot inflöde av betalningsmedel, så blir den här artikeln så här. Det svenska inflödet av betalningsmedel landar på 9,3% i oktober. Det visar SCB:s siffror på tisdag morgonen. Samtidigt steg det underliggande inflödet av betalningsmedel. Ja, det här var absolut inte vad Riksbanken ville se, säger Nordeas analytiker Susanne Spektor. Ja. Vädret får Sveriges inflöde av betalningsmedel att bromsa in. Det är första gången på över ett år som takten på inflödet av betalningsmedel faller. Enligt måttet KPIF, konsumentprisindex med fast ränta, i september låg takten på 9,7%. Huvudanledningen till att elpriserna sjönk med 24%, bland annat i följd av den ovanligt varma hösten. Det är absolut bättre, men inte helt bra. Jag tror att Sverige har en större risk med inflödet av betalningsmedel framöver än vad USA har, säger Alexandra Stråberg, chefsekonom på Länsförsäkringar. I USA bromsade takten på inflöde av betalningsmedel in till 7,7% i oktober, och enligt allt fler bedömare kan inflöde av betalningsmedel där ha toppat. Nordeas chefsanalytiker Susanne Spektor oroas över höga kärninflödet av betalningsmedel som räknar bort energi. Det steg 7,9% i oktober mot 7,4% i september. Både varor, mat och tjänstepriserna steg mer än förväntat, vilket tyder på ett fortsatt brett pristryck i ekonomin. Ja. Även drivmedelspriserna steg, delvis till följd av den allvarliga skattesänkningen upphörde. Det här var absolut inte vad Riksbanken ville se. Att energipriserna varierar är Riksbanken lättare att leva med än att ett brett inflöde av betalningsmedel, ja, säger Susanne Spektor. Ursäkta. Marknadsanalytikerna hade räknat med en takt på inflöde av betalningsmedel på 9,4% enligt Infront. Flera bedömare är dock... Inflow kunde de ha sagt, men skitsamma. Eniga om att inflöde av betalningsmedel snart har ny fart för att nå en kulmen på 10-11% i januari-februari. Ja, vi har en svag krona och priserna på insatsvaror fortsätter att stiga. Det är kostnadstryck som finns där ute som påverkar, sa Swedbanks chefsekonom Mattias Persson till TT inför beskedet. Och för att få ner inflödet av betalningsmedel har Riksbanken, vars mål är 2% inflöde av betalningsmedel, hittills i år gått från nollränta till styrränta på 1,75%. Enligt SCBs prognos kommer Riksbanken att fortsätta att höja styrräntan med 75 punkter, 0,75 procentenheter den 24 november. Detta antas följas av ytterligare en höjning på 25 punkter i februari, vilket ger en topp på 2,75 procent för styrräntan. Swedbank räknar med att 75 punkter i november och 50 punkter i februari upp till 3%, alltså. Ja, och sen Swedbank ser därefter framför sig en sänkning av styrräntan i slutet av 2023, alltså. Men SCB tror det här dröjer till 2024. Det blir ju rena rappakaljan om man säger vad inflation, uttrycker vad sommarinflation är för någonting, alltså. Det är ju bara så. Då blir det väldigt lätt att se. Och den här prosan de håller sig med, vad är det? Det är ingenting, men det är för att folk är rädda för orden i det här. De vill inte, de är för lata, de orkar inte. Intellektuella lättjan som vi pratade om tidigare. Det är den, igen. Ja, det är fantastiskt att göra det här tillsammans med er. Det måste jag verkligen säga. Alltså det här, ja, världen drunknar i skulder helt enkelt. Det är ju lite speciellt, alltså. Ja, och om det internationella samfundet tappar tron på dollarn, ja. Då blir det en finansiell återställning som blir oundviklig, alltså. Saudiska papper kanske, vem vet. Ja, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det här är ju mycket, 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 mycket annorlunda. Och vi hinner som vanligt aldrig, ja,
igenom allting. Och Dagens PS skriver att Turkiets kraschade ekonomi drabbar Sveriges NATO-planer. Alltså vad hemskt. Ja, det där är ju konstigt. Turkiets inflation alltså är upp över 85%. Mm. Ja, jag vet inte. Väldigt mycket pengar som flödar in där då. Det är ju konstigt. Inflöde av pengar alltså. Och som gör att priserna går upp. Det är ju jävligt märkligt. Nej, det är inte det. Det är den där prosan som är märklig faktiskt. Det måste man säga. Det måste man säga. Och jag tycker nog att de här NATO-bakslagen som hopar sig här, det är ju lite komiskt alltså. Men vi har ju såna avtal, tack och lov. Och vi har ju en lagstiftning som gör gällande att när de här kommer hit, då får de ha egna domstolar med sig. Hej och det står ju fantastiska tider för dörren alltså. Strålande tider, härliga tider. Tor Modén alltså. Det var inte pensionat på paradiset, jag tror inte det. Men Tor Modén var det i alla fall. Ja, det är helt makalöst faktiskt. Och ja, jag är så tacksam för att vi gör det här tillsammans. Och var det lider och småningom, då kommer väldigt många andra vara väldigt tacksamma för att vi har gjort det här. Det är också helt säkert. Mm. Och det är hela grejen. Inte att det ska vara massa folk som är tacksamma, utan att vi ska känna att vi med gott samvete har gjort vad vi har kunnat alltså. Det är bara så. Ni ska ha det största tack för allt ni gör. Och med det så drar vi ett streck över den här onsdagen. Och vi får väl hoppas att ni får en fantastiskt trevlig pig lördagskväll. Så hörs vi alltså senast på fredag. Då kan ni aldrig gissa vad som kommer att inträffa. Då kommer det sitta någon med lång mustasch bredvid mig här. Jag tror han sitter där då. Mm, det tror jag faktiskt. Det kan bli lite kul. Det finns lite att snacka om vi säger så. Ja, det är snudd på att vi ska sätta oss i mer avslappnad miljö. Och sådär. Ja, okej. Okay. Vi hörs senast på fredag. Trevlig piglördag kväll på er. Hej.